Ni tror att ni faktiskt har gjort någonting, men ni förstår inte att allt ni gör är meningslöst och att... Vänta. Var din kär läste jag ut typ? Vart tog de vägen? Vänta, de borde ju vara här. Jag vet inte. Men den här snubben som ligger på marken, han är fucking dum i huvudet och han är inte ens bra på tv-spel. Vad menar du? Känner du Erik eller? Ja, vi går långt bak i tiden tillsammans. Allt började för väldigt många år sedan. Du tror att du är bättre än mig, men jag kan kasta den här kniven på er. You're a fucking idiot! Do you think I am dumber than you? We are the same age, but I know that you have 5 points less on the IQ test because I saw you do it. Du har inte alls sett mina IQ-resultat, för de är 300. Got 'em. You're a fucking piece of shit, you 7-year-old degenerate bullshit kid making TikToks on YouTube for money on Vine compilations. I hate you. I'm gonna, I don't know. Is dinner ready yet? Jag vet inte riktigt. Mamma, är middag klar? I'm gonna kill you, fucking Okej. Varför gjorde du det där? Det är ju jätteont. All hail PewDiePie, the overlord. Och det är därför jag ska hämnas mot dig, Calvin, din lilla idiot. Jag ser fortfarande att det är du, för att du täcker din ansikte med dina händer, vilket bara du skulle göra. By the way, jag tror bokstavligen inte det är samma person. Jag tror du bara är från vettet till fucking idiot. Man kan inte bara igenkänna någon genom hur de håller sina händer på ansiktet. Vadå? Jag kan ju göra det så också. Och jag har känt flera personer som inte haft händer liksom. Om du säger du att alla personer som inte har haft händer är de samma personer, eller? Jag är idioter, det är ni som inte vet vad ni snackar om. Nu fucking dör du, din idiot. Jag ska fucking dö dig. Jag har samlat min kraft i flera år. Och du kommer dö, din galning. Du bara högg mig i ryggen utan anledning, din idiot. Men nu ska jag hugga dig i ryggen med anledning. Oh, stop! Ja, idioten, nu fucking Ni trodde ni kom undan, men ni kanske gjorde det faktiskt. Your mom! Vad var det ljudet? Oj. Mitt fucking ben, holy shit. Vad hände? Varför ligger han på marken? Ja, det vart ju svart och sen bara... Va? Vänta, har vi... Vänta, är det där Eriksson och robotar? Jag vet inte, hörni, vad hände? Perfekt timing, idioter! Ni slösade faktiskt tillräckligt tid med den där idiotiska fighten att min dörr hann komma hit. Så nu kommer vi lämna er för gott. Så säg era hejdås nu, för vi kommer inte mötas på lång tid. Vi kommer faktiskt ha all tid i världen på er att lida här, så vi ska inte liksom låta oss störa er. Eller hur, Anthony? Han är okej, allihopa. Ingen oroar sig, säger vi. Okej, hej då allihopa. Ni kan komma nu, Stefan. Inte den här gången. Fucking hell, what the fuck. Vi kommer närmare och närmare. Liksom, det här är steg 1 till att inte vara en idiot. Låt inte en dum person som är elak ha sin monolog utan att du gör någonting. För det gör bara att de liksom hinner tänka i texten. Ja,
Jag försökte stoppa honom i alla fall. Character development. Och så... Jag vet verkligen inte vad som hände precis. Jag har inte varit med om något sånt här sen igår och alla andra dagar de senaste 3 åren som jag varit med. Ja, för att det här fattar ni, för att hans liv var tråkigt hemma eller något sånt. Sad life. Detta. .mp3. Ja, just det, han attackerar väl Erik. Vad hände ju guys? Vi avbröt ju av Fredrik. Han försökte attackera Erik, men sen så kom typ Eriks non-robotar och högg honom i ryggen. Ja, hotet är neutraliserat. Vänta, vad är det där djuret? Vänta, jag tror jag vet vad det där är. Åh, fucking nej! Jesus Christ. Erik-roboten, kan du ta Erik? Uppfattat. Nej! What is up, Bisnack Nation? I'm your host, Thriller C-Star. Let's get right into the snack. Jag blev konstruerad av ICA för att skydda Erik under hans farliga jobb. Ja, alltså vid det här laget, det kan inte bli farligare än det här. Eller jo, det kan vara farligare om folk faktiskt dog. För vid det här laget har ju bokstavligen typ ingen god person dött, eller? Vi har bara plot armor, säger vi. Vänta, seriöst, vilka har liksom, det är typ polisen som gjorde att Leif 1 dog. Han var den enda som liksom var helt oframförtjänad där, säger vi. Ja. Vi pratar inte om det. Alltså, vid det här laget var jag liv en sån stor fiberdream så jag vet inte ens. Nej. Jag kommer ihåg att känna igen dig från när allting med Life 100 hände. I universum 166. Vilket universum 166? Ja, ni vet den här coola militär-gamer Leif kom ju därifrån. Eller, ja men ni var ju vid vattnet. Ställ vid vattnet, ni kommer ihåg. Okej, Vänta. Med dinosaurien? Ja, just det. Och med den här sentient badgrejen vi var på. Varför sa han inget ord för i sista sekunden liksom? Han kunde väl ha sagt att det var, om han tyckte det var konstigt att vi satt på honom i några dygn, eller? Jag vet inte. Jag kanske det var skönt. Ja men liksom militär-gamers gillar man ju, am I right fellas? Så om jag skulle välja så är alla militär-gamers i hela världen faktiskt de mest värdiga människorna i världen. Så jag tycker faktiskt de borde ha fler rättigheter än alla andra. De behöver inte direkt betala skatt egentligen, för det enda de gör är att spela, eller? Ja. Det låter som en bra idé. Ja, alltså gaming isn't not having a life. Gaming is my life. Okej, det är bra att vi har roligt här tillsammans och så, men vi måste komma hem fortfarande. Vi täcks upp fast i det här. Ja, men när vi kom hit så manipulerade vi ju skeppets tidsdel med hjälp av min gitarr. Så alltså, ifall man skulle kunna hitta ett sätt tillbaka så är det förmodligen så man gör det. Det enda problemet är att tidsdelen inte fungerar och den har inte gjort det sedan vi kom hit. Vilket skrämmer mig lite grann, för att det betyder att vi inte kan komma tillbaka just nu. Så för att komma hem måste vi fixa tidsdelen, för annars är det på det sättet vi ska komma hem då, eller? Ja, det är nog det enda sättet vi kan komma hem. Vi borde kolla i skeppets datafiler ifall det finns något fel på tidsdelen. Och jag och Woodman kan gå och kolla i maskinrummet igen. Okej, vi låter Erik vila här, alltså liksom. Han verkar inte kunna väckas av någonting. Någon ropta, du kan skydda honom. Vi har aldrig pratat med dig förut, men jag antar att du är logisk. Det är mitt uppdrag. Okej, men då kan vi ju... eller Nemo, vi gör någonting också, va? Ja. Vi kan väl vara med vid datafilerna. Jag kan såna grejer, säger vi.
Och jag kan följa med Woodman och Left 72. Det skulle vara roligt att slippa se det här stället hela tiden. Okej, jag följer med Nemo såklart, så då delar vi på oss i Anime Time-grupper. Smash like eller vad? Wow, fucking Leif's dojo destroyed with facts and logic by Leif Exakt. 1. Leif 42. Fuck. Roll credits typ såhär halvvägs in i videon. Okej, så när man håller på lite här med tidsdelen och sen så spelar man lite noter på den här lilla gitarren, då gör det olika effekt på tid och rum. Och sen så kan Woodman kan kolla det om han går in i elektriciteten. Och sen så kommer man till ett ställe förhoppningsvis. Okej. Ja, vi är egentligen här bara att kolla efter typ så här brännskador och sådana grejer för att ifall den gick sönder för att jag var för bra på gitarr. Men det betyder alltså att det var din gitarr som gjorde så att någonting mystiskt förde er hit. För vi kunde inte direkt få någon hjälp från utsidan där så att det inte finns någon utsida. Så det är någonting mystiskt med ditt speleri. Det är vad jag kan komma fram till. Det kanske stämmer. Men du sa någonting om att Woodman kunde åka in in i den här elektroniken och CPUn och GPUn och in i visual graphics och sånt, eller hur? Ja, jag är en stor gamer i alla fall. Så vi kanske ska göra det igen. Förutom att det här inte är en dator, men typ så. Good idea. I can go inside and lock them. Just donut. Play. Anything. Ja, okej. Autos. I can't go inside. That time machine is solid for some reason. I hit my head against that thing. Wait. It's starting. Tomo. Where I collided with it. Ja, men vad ska vi göra då? Jag vet inte, alltså man kanske kan typ banka på den. Det brukar alltid fungera. Alltså, jag tror inte det kommer lösa någonting. Om något så behöver vi bara ett hål. Vänta, så det rörde sig men det var fast förut, eller? Aha. Ja, men vänta. Tror ni det betyder att de gör någonting där uppe som fixar det? Eller så kanske om det faktiskt blir bättre av att man slår den. För han slog ju i sig, det kanske var det, jag vet inte. Jag vill bara slå saker. Ja, okej. Våld löser allting. Om din gitarr nu skadar maskinen så kommer den ju bara göra det ännu värre. Så om vi alla tillsammans slår till maskinen så kanske det blir bättre. Alltså, vi har ingenting annat att testa, så sure. Okej, alla ställer sig på rad. Ja, jag står här. Okej, vänta, kommer strax. Okej. 3, 2, 1. Ja, det verkar ju bra. Vad var det där för sikant som du just trodde fram? Ja, det var en grej som dyker upp ibland när jag känner för att slå saker. Det händer typ så här en gång per vecka ibland. Så jag bara slå på den närmaste som kan dyka upp. Så länge ingen person är nära mig i vägen så kommer det vara okej. Liksom. That seems to solve that. Okej. Kan du testa att hoppa in igen då? It seems to be back to normal. Har ni tänkt på det här med så här att alla typ har en individuell kraft eller något sånt? Liksom, på sistone verkar det som mer och mer personer har en egen kraft. Som typ Erik med sina robotar och du Nemo med din såg. Ja, så det är ju lite speciellt egentligen.
Alltså, jag har inte tänkt på det på det sättet, men Leo, du kan ju typ också bli osynlig. Ja, jag kan vara lite massa bullshit. Jag kan hoppa in i folk också. Ja, alltså egentligen har jag typ 3 krafter om man ska vara låtsas logisk. Jag kan bli osynlig och jag kan hoppa in i folk. Och jag har liksom en tendency att kasta saker. Men alltså det är typ så en fetisch. Jag bara gör det när ingen annan ser dem. Så jag bara kastar det lite. Jag kastar kanske en godispåse 1 meter från. Ja, men och på något sätt så mötte vi den här gruppen som heter Factix som fick oss att bli torterade av den enda anledningen att de typ ville att en av deras kompisar skulle ha en kraft eller något. Ge dem en strumpa, vad fan var det de sa? Det var typ Ja, de skulle typ samla våra krafter eller sånt. Ja, och eftersom alla har en utsedd kraft, men en av dem inte hade det, så skulle de ta våra in i en strumpa och så skulle en av dem äta strumpan eller något sånt och sen få krafterna. Part 8 equivalent exchange, som du förstår mig. What the fuck, nej, men vad fan har hänt? På tal om det, vad fan har hänt med Jojo? Vi har varit hur länge var vi borta? Typ ett halvår. Vi har missat massa Jojo. Det här är väldigt for ball breaking allihopa. Ingen bryr sig. Men ja, så... Men de sa att alla har typ en kraft från liksom utsedda universum. Men varför hade då inte en av dem en kraft? Fast det känns ju som att våra krafter liksom alltid varit där. Det är bara att det är inte förrän nu alla bryr sig, eller? Jag vet inte. Ja, men alltså, jag tänkte på det nu för att jag har ju typ också en kraft som jag haft sedan jag var väldigt liten. Men du vet liksom militären som jag var med i tränade typ folk att använda sina krafter för liksom warfare purposes. Men alltså, jag har ju typ inte ens tänkt på det här på evigheter och jag har definitivt inte berättat för någon om det här. Ja, men liksom min kraft är typ att manipulera saker med typ ett starkt magnetiskt fält runt mig. Jag kan säga pulla in det och skjuta ut det. Ja, efter att jag blev fri från att militärtjänsta, det som man kallar det, så började jag typ tänka mer på att använda allt jag kunde för att rädda andra. Ja, i militärtjänsten så lärde jag liksom mig att alla har joner i kroppen, vilket är såna här grejer som är typ magnetiska eller något sånt. Och man kan använda dem och manipulera dem för att ändra på folks tidsuppfattning. Vilket jag ofta gör här, om ni förstår, för att resorna ska bli kortare. Jag har aldrig försökt göra det på typ en större skala, men jag antar att nervsystemet kan förstöras helt och hållet ifall man gör det på en människa på fel sätt. Wow, liksom såhär en av de mest wholesome characters har en väldigt destructive power, väldigt nice. Som fucking... vem har det? Jag vet inte. Men okej, så det är i alla fall intressant. Nice gamer moments we have here on the channel. Men vänta, vi kan ju testa det nu. Du kan väl kolla på Erik, han verkar ju typ såhär hjärnskala, så du kanske kan väcka honom, eller? Jag antar det. Vad har hänt? Vi är tillbaka i skeppet, det är det enda jag behöver bry dig om. Jag tog en liten tupplur. Okej, vad bra. Då kan vi väl... Vem bryr sig om fucking kraften längre? Vi kan gå... Skulle inte vi göra något på skeppslaget? Vad fan var det du sa? Eller något? Just det, vi kan kolla hur skeppets system har manipulerats. Följ efter mig här. Wow, what the fuck? Här har vi kontrollpanelen för hela skeppet och vi kan se data och skadehistorik här. Har inte undrat på att Erik är trött. Klockan är redan 1 på natten. Det lär inte stämma. Min telefon sa ju nyss att klockan var 7 på morgonen. Va? Hur är det logiskt? När skeppet reser i tiden så ändras tiden till lokala tiden i tid och rum. Så att det borde vara rätt. Men vad är det som... Det måste ju vara någonting som är fel. Nemos telefon har ju gått likadant hela tiden, för vi har inte direkt stängt av den. Och
Fast ditt skepp borde veta vilken tid det är nu. Så vad är det här? Jag vet inte riktigt. Tyck om det är en cool plot twist som i Obama the Movie. Någonting måste vara fel. Vi kan kolla här på datan. När Leif spelade sina noter så blev det svårt att röra sig och det blev konstigt ljus som lyste lite då och då. Okej. Invalid time flux är bara att datorn får in en input som är fel. Det håller vanligtvis koll på tidsriktningen och datorn använder det för att räkna ut subatomära fel som ska rättas till. Men det borde inte gå att den är invalid. Alla värden borde fungera förutom 0. Det är någonting fel med tiden. Om den tar upp data med tiden, eller? Ja, alla värden borde fungera förutom 0 eftersom ingen förändring händer då. Det innebär... Betyder det typ att det inte händer någon tid, eller? Ja, det betyder typ att tiden står still. Är det här the world? Nyslutfasen idag! Nu ändringstiden är Lego. Ja, vi är inte ens in frame allihopa. Syns i nästa avsnitt.